ain't about a guitar. I've hungered for. It ain't about a banjo. It ain't about a melody or a lyric and song. It's a feeling. And I. Jag heter Fredrik Lundman, 29 år. Kommer från Piteå, född och vuxen där i skogarna. Närmsta grann en mil bort. Pisa. Får man inte göra det? Mitt största mål i livet är att visa Sverige vad countrymusik är. Jag ska bli världens största countryartist och det finns ingenting som stoppar mig. Jag är så countrymusik för att den är äkta, den är på riktigt. Artisten själv generellt oftast har skrivit låtarna baserat på vad den har varit med om. Jag har själv skrivit 15 låtar om mitt liv och hur det har varit. Det var inte det lättaste. Jag har klätt mig så här nästan hela mitt liv. Och jag har varit mobbad i plugget för att jag klädde mig som jag gjorde. För att jag sa det jag gjorde för att jag skulle bli den jag ville bli. Det har inte ändrats än idag. Det blir en spark i ärstet på att gå vidare och visa dem att ni ska få se. Så till alla de som är utsatta, det är inte ni det är fel på. Det är de som mobbar, de är bara avundsjuka för någonting unikt som inte de har. Så stå upp för det. Det kommer hjälpa er i framtiden. Time can do.